tack min drottning. Och gud vad härligt det är med blod. Ja, det är det bästa jag vet. Vi kan offra mat och vi kan offra djur. Och vi får så många saker tillbaka utav gudarna. Ja, det här skulle jag inte vilja byta mot någonting i hela världen. Ja, vikingatiden är ju en sån lyx att bo i. Vi har inte haft ett enda fall av svinpest på jättelänge. Och vi har inte blivit plundrade på en hel vecka. Ja, det är så tur. Varför? Hallå där! Vem är du? Präst i församlingen från byn här borta. Jag hört att ni haft lite trubbel. Ja, det kom och tog alla våra grödor som vi hade skördat här förut. Ja, och de tog min illefarm. Jag saknar mina illrar så mycket. Det oj. Tycker jag inte om. Oj, oj, oj. Jaha, ska vi ha lite ändring på det kanske? Men vad tycker du? Vi har ju inte så många saker kvar. Ja, det tog alla mina lökar och allting som jag har odlat. Ja. Ja, men det skulle ju inte skada att se vad han vill oss egentligen. Även om han verkar vara lite konstig. Ja, fast det finns nog alltid en hake. Ja, vi ser vad han vill. Ja. Vad är det du kan erbjuda oss då? Ingen stor grej. Överge ert sätt att leva på. Sluta tro på era gudar, börja tro på en och döpa er. Men vilken trist. Jag vet inte hur jag vill göra. Ja, men jag vill inte byta religion. Jag har lärt mig alla gudar nu och alla historier. Men om vi gör som han säger, då får jag ju tillbaka mina illrar. Mina illrar är allt här i världen för mig. Men kan inte du bara bli kristen och jag fortsätter tro på mina gudar? Jo, men vi kan fråga det. Det tycker jag låter som en bra idé. Men du, kan vi inte göra så att bara jag blir kristen istället? Och att hon fortsätter tro på de gudarna vi har trott på? Det är inte riktigt så det funkar. Blir drottningen kristen, då måste hela byn bli kristen. Annars så är inte dealen gjord. Och då måste ni bli brända på bål. Förlåt, men jag måste göra den här dealen. Annars blir jag ju av med mina illrar och de är hela mitt liv. Och jag vill inte bli bränd på bål heller. Men det är ju bra! Då kommer man till gudarna. Men du blir ju bränd levande, inte som död. Det är inte alls bra. Nej! Det är inte så man kommer till gudarna. Nej, men jag väljer nu att bli kristen istället. Så nu ska vi gå och göra så att jag blir döpt. Och eftersom att jag då blir kristen, då får du inte bo kvar i våran by. Nu är du utstött. Jag blir så besviken. Du och dina illrar. Ingenting för vår vänskap. Och här kan ju inte vara. Vad ska hända då? Vem är du? Jag är från framtiden. Och jag vet jättemycket om din tid. Och jag vet att din framtid kommer bli väldigt kort om du fortsätter tro på dina gudar. Framtiden? Ja. Jag hänger inte med. Det är lite svårt att förklara. Men mycket... Det är lättare att visa. Vill du följa med mig till 2021? Ja, här har jag väl ingenting att hämta. Här blir jag bara rostad. Ja, för i framtiden där får man tro på exakt vad man vill. Men, bara en fråga. Har man löst det här med virus och pesten i framtiden? Ja. Har man det? Ah, kanske inte riktigt.